Dags då för en Augustprisvinnare från 2018. Det här är Ädnan utav Linnea Axelsson. En rejäl pjäs skriven om två stycken samiska familjer som man får följa över hundra års tid från 1900-talets början fram till modern tid. ädnan titeln är nordsamiska och betyder landet, landet, marken och jorden. Det är en väldigt häftig berättelse det här, väldigt mörk sådan, innehåller alla delar utav Kolonialismen som har drabbat samerna genom tiderna och den diskrimineringen som fortfarande existerar. Den är ju en rejäl bok det är på över 700 sidor men den är ju, det är ju närmast poesi så att säga i hur mycket text det är per sida. Man får mycket papper, många sidor för sina pengar om man slår till på den här. Jättefin berättelse, jag kommer landa på en 4 utav 5 Jag tycker absolut att man ska ta sig an och läsa den.